Provnade. Ja, mitt skit kraschade. Man sa mitt huvud. Nej, oli, oli, oh! Atry, jag sa savea! Atry, jag sa savea! Atry! Jag sa savea! Lyssnar du inte? Nej, det är okej, grabbar! Grabbar, det är okej! Det finns backups, bror! De backar upp dig åt dig! Jag har backups off! Oh my god! Atry, jag sa savea! Du lyssnar inte! Nej, jag tror min diskussion kraschar också. Atry, du lyssnar inte! Han lyssnar inte! Han lyssnar... Nej! Hur många gånger ska du säga nej? Atry, du lyssnar inte på mig! Det här är proof att du inte lyssnar på mig! Atry! Varför har du backups off? Allting borta. Allting är bort, det är så fine corrupted. Se wallah! Nej! Kladdy, mamma säger kladdy. Är du fucking nere? Atry, bästis det här är ditt stort nummer. Atry, det är klockan 12. Jag kommer... Nej wallah, det är klockan 12. Kladdy! Jag känner jag satt på mig t-shirt. Nej, mamma säger, jag satt där och fucking sitter och letar efter fucking sannväg. Åh, fyge, please. Atry, jag sa till, alltså till dig. Säva innan du gör någonting. Lyssnar du? Nej. Atry. Ali, jag lallar med dig. Oh my god. Men alltså grejen är min browser kraschade så jag trodde allting kraschade. Oh my god, grabbar, jag sitter med kalsonger, grabbar! Jag kan inte hitta mina shorts, grabbar! Min grej funkar inte! Jag dog av garv, bro! Vad hände, vet du vad? Ja, det var fett ledsen! Allting bort!